Det börjar dra ihop sig för examination i de här kurserna, ja. Eller den här kursen specifikt. Och det är många som hör av sig och är lite oroliga för hur går en examination till, eftersom vi har ju faktiskt ett ganska speciellt upplägg på examinationer. Ja, vi har ju de muntliga. Muntliga. Det traditionella inom högskolor och universitet de senaste, jag vet inte vad det kan vara, men 100 åren eller något sånt där, är ju att man använder sig av skriftliga tentamina, alltså i slutet på en kurs så sätter man sig i en skrivsal och svarar på frågor skriftligen. Men det var ju universiteten på amerikanska östkusten som hittade på det där, från den ursprungliga formen har varit muntlig. Muntlig förhör. Om vi går tillbaka till Sokrates och, och de där, så var det muntliga förhör som gällde. Och så vi är tillbaka där. Och, och vi är egentligen tillbaka där av flera anledningar. Och en anledning är att det här med att sitta och skriva kod på papper och sådär, det är, jag har gjort det. Jag har gjort det för dig, tror jag, en gång i tiden, men det var länge sedan. Det är inte en jättekul upplevelse. Problemet som jag upplever med att koda på papper är att koda är en iterativ process där man hela tiden skjuter in kod. Man skriver inte ett program från rad 1 till rad 100. Nej. Man börjar på rad 50, sen skriver man lite på rad 1 och så. Och det blir jättekonstigt, tycker jag, när man sen då ska försöka härma det här på papper. Man får egentligen renskriva efter renskrivning och sådär. Ja. Så att vi tycker ju om den här muntliga examinationen där vi förvisso inte låter studenterna skriva någon kod, för det har man gjort innan. Mm. Men där man får komma in och prata och diskutera den koden som man har skrivit. Mm. Och en annan bakgrund till det här, förutom det som vi tycker kanske är den viktigaste, det är att vi har ju två stycken olika former som kursen bedrivs på. Det är ju antingen på här, läser man här på campus eller så läser man på distans. Och för att vi ska kunna ha någon enkelt sätt faktiskt att examinera just på distans, så kräver det att vi kör muntlig examination. Och det är ju inte första året vi kör. Vi har kört det i många år. Och det har funkat jättebra. Ja. Det är mer jobb för oss. Men jag upplever att det blir en rättvisare bedömning för studenten. Ja. Det blir inga missförstånd. Missförstånd kan det lätt bli när man ska tolka skriftlig text i två led. Men i det här fallet med de muntliga examinationerna så kan man direkt fånga missförstånden. Ja, och inte bara det, men det är enklare för examinatorn att anpassa frågorna också. För jag menar, man kanske märker att den som man examinerar är väldigt, väldigt duktig. Då kan man ju hoppa över alla sådana här grundläggande frågor, eller inte alla kanske, men alltså, man kan fokusera kanske på de svårare avsnitten i kursen. Medan sådana som kanske inte har hunnit lika långt då, men då får man fokusera på liksom att uppfylla de godkännande, eller de målen som finns då för att man ska bli godkänd på provmomentet då, eller på examinationen. Och som examinator så är man väldigt lyhörd. Ja, absolut. Vi kan väl gå in lite mer på vad det här innebär. Som ni vet så har ni ju arbetat med en uppgift inför examinationen. Det är en grundförutsättning oftast. Det kanske förekommer examinationer där vi inte tittar på någon kod, men i de flesta fall så är det här en tvådelad examination, att vi granskar och tittar och diskuterar kod, och vi också kör ett teoriförhör på den teori som finns i boken eller som finns kopplat till kursen på ett eller annat sätt. Och är det som så att man har löst den här praktiska uppgiften och jobbat igenom den, då är det inga som helst problem att klara den muntliga examinationen. Och om vi tittar på hur det här går till, så försöker vi ju att köra samma upplägg på campus som på distans. Ja, det ska inte vara någon skillnad. Nej. Men givetvis, det finns en skillnad i det fysiska genomförandet. Eftersom ni sitter på distans helt enkelt, ni är inte här. Tidsramen är detsamma. Det kan variera lite mellan kurserna. Ibland är det 30 minuter, ibland är det 20. I vissa kurser som är lite större i omfattning kanske det till och med 45 minuter. Men det finns ju på information kring detta när ni bokar er på er examinationstid helt enkelt. Sen går det till som så att oavsett om ni sitter på distans eller campus så ska inte ni kontakta oss under själva examinationstillfället. För vi kan ju vara lite försenade med några minuter och sådär. Så om vi börjar på campus så kommer ni att vänta. Och då ska ni inte vänta utanför vår kontorsdörr och stå och stampa. För ni vet inte vilken examinator det är. Nej, i många kurser så har vi flera examinatorer och då vet ni inte vem som ni kommer att examineras för.
Jag vill heller inte att det står i korridoren för att det kan vara lite lyhört och så här. Och det står och lyssnar på de andra då. Så att ni befinner er utanför lärarkorridoren och väntar i närheten där. Och sen kommer vi att kalla in er helt enkelt. Ja. Så vi går ut och så säger vi Elsa Jansson, välkommen. Och så. Det är ungefär som hos tandläkaren. Ja. Eller bilprovningen. Ja, det är ungefär lika roligt kanske. Så följer ni med in, kommer in på kontoret, så stänger vi till dörren lite så att det inte ska smyga ut allt för mycket ljud. Framför er kommer ni att se en skärm och på den här skärmen så dyker antingen er programkod upp som vi ska diskutera, eller så dyker det också upp lite frågor allt eftersom. Ska vi titta på exempel på, om vi går och tittar på de här teorifrågorna då, så kan vi bara titta på ett exempel hur det kan tänka sig ut. Jag är lite snabb, så kan vi inte se hur långt läser någon Mats har. Då gör vi sådär. Så här skulle det kunna vara att jag kommer in till Mats. Mats tar upp den här, vad gör du då? Ja, vad gör jag? Jag ställer frågan helt enkelt. Den kan se ut på det här viset. Det kan vara en ren textfråga helt enkelt. Men okej, det här är väl lite inspirerat såklart över de formatet på frågor som vi har i en av de inledande kurserna här ju, som handlar lite om programmering. Och jag menar, då kan det vara just att det finns programkod som presenteras, och så är det några frågor runt omkring det där. Det här är bara en fråga som ni kommer få se. Det finns kan finnas allt från 10 till 30 till 50 frågor. Sällan är det som man ställer alla, eller aldrig, utan beroende på resultatet på en föregående fråga så kan man navigera igenom trädet. Vi väljer ut de frågorna för att vi ska kunna se vilka som passar bäst helt enkelt. Och jag menar, då kan det ju vara som så att vi ska trycka på rätt sak här. Varför? Vad nu? Där kom den. Så frågan är då, satsen den här exekveras då. Vad är det som skrivs ut? Det här är en ganska trivial uppgift just nu. Vi har ju triviala uppgifter också. Vissa kan tycka att den är svår. Men som vi tycker trivial, som borde vara det. Ja. Och jag behöver inte tänka så mycket här, utan jag kan i det här fallet säga att det skrivs ut strängen nu är det fredag. Punkt. Ja, det är ju jättebra. Det är ju rätt också dessutom. Och så kan man ha ett litet resonemang runt omkring det där. Om man råkar svara fel så kan man ju få ny chans. Och vi kan ju liksom ha en dialog runt omkring det här. Och sen så, det var bara någon liten missuppfattning. Vi kan fortsätta. Och då kanske det dyker upp en annan fråga som kanske är lite djupare. Så här blir det mer ett filosofiskt resonemang kring varför vi har dagar. Och det där här rör väl då, antar jag, till eller det här rör till hur solen, eller jordens rotation kring sin axel i förhållande till solen. Det kan ju vara ett spår. precis. Ett annat spår kan hur ska vi annars kunna vara lediga? Vi måste liksom ha en lördag och en söndag. Det finns många olika svar på det här. Och, beroende på hur man svarar så ger det examinatorn information om precis. Hur djupa kunskap man har. Givetvis, det här är ju ett extremt dumt exempel i det att givetvis är det inte denna fråga som kommer att komma, utan det kanske i det här fallet det skulle kunna vara också vad kan vi ha för nytta av att skriva ut i loggen till exempel. Det skulle väl kunna vara en fråga. Och så matar vi på med sådana här frågor. Vad händer nu då om jag, jag behöver verkligen tänka på denna, jag behöver 5 minuter på den här uppgiften. Ja, så om det är som så, jag menar, det kanske vi ska säga också, man får ha med sig precis vilka hjälpmedel som helst. Man får inte kontakta annan fysisk person. Det vill säga, du får ha med dig kurslitteratur. I alla fall i den första kursen här. Men det säger ju reglerna runt omkring hur examinationen går till. Men oftast är det som så att man får ha med sig vilka hjälpmedel som helst. Men är det som så att man börjar bläddra i almanackan liksom och sådana här grejer för att kunna svara på det här. Och så här då rinner ju tiden iväg och då hinner man inte genomföra examinationen till full. Och då blir man ju inte godkänd helt enkelt. Så jag menar, och det kanske är en ganska, om vi tar det här som en grundläggande då. Alla har ju, oavsett vilka kurs ni har läst, så har ni nog ganska bra koll på vad just den här gör. Alltså det är ganska enkel. Om ni redan på den här nivån då kanske börjar leta i kurslitteraturen och ska leta upp vad konsollogg gör och läsa på vad konsollogg är för någonting.
det är ju en liten varningssignal till examinatorn också att här kanske det inte står riktigt rätt till. Och då, det kan ju bli som så, liksom, det är som så att man, det visar sig liksom, att examinatorn uppfattas som att man inte kan det, de här triviala sakerna, då kanske man avbryter examinationen förtid. Liksom, man håller inte på en halvtimme för att konstatera att personen i fråga är underkänd. Utan då kanske man nöjer sig med att ha 10 minuter eller någonting sånt där. Precis. Okej då, vi har gjort några 100 sådana här. Ja. Hur många gånger har det hänt? Nej, det är inte så ofta. Det är väl tentans motsvarighet till att lämna in blankt i praktiken. Då, att man går dit för att titta, mer eller mindre titta på hur det här går till. Men det jag hoppas jag att ni kan titta på den här istället så slipper ni dyka upp då. Men det är ju saken som... är att min erfarenhet av det här är att när man kommer första gången så är man väldigt nervös för att man tycker att det här är ganska läskigt. När man kommer den 10:e gången så brukar det vara rätt kul faktiskt. Alltså, alltså, för oss är det lite tveeggat det här nästan. För jag menar, det här är oerhört viktigt. Alltså, myndighetsutövningar. Och jag menar, alltså, det är superviktigt, men samtidigt är det som så att vi vill ju inte stå och tuta i att det här är jätteviktigt. Vi måste hålla på formerna och allting. Vi måste hålla på formerna, det är jätteviktigt. Men vi vill ju avdramatisera det lite grann bara för att man ska bli, inte stå där och misslyckas på grund av att man är nervös. Precis. Vilket är bakgrunden till att vi sitter här och spelar in det här lite grann. En sak som jag glömde också, men vi kan väl köra det om vi går över och tittar lite på. För det här var ju hur man gör på campus. För sättet att göra det här på distans är i princip likadant. Men istället för att ni på distans sitter och väntar i korridoren, vilket är ganska taskigt att ni ska åka till Kalmar för att sitta och prata med oss, så sitter ni ju givetvis hemma vid en dator. Gå in en kvart innan er examinationstid. Testa så att er mic och sånt här fungerar, att ni har en webbkamera som fungerar. För det är faktiskt kraven på distans. En webbkamera som fungerar, en mic som fungerar och gärna hörlurar på något sätt. Och legitimation. Ja, för det kommer jag till här nämligen. För att det nämligen så jag glömde det på campus, men det gäller på campus också. Ni behöver ha med legitimation, för ni måste visa att ni är ni. Vi känner inte er så väl ännu. Nej. När vi kommer upp i 2:an och 3:an, då kan vi era namn och sådär. Då brukar vi kunna, men jag vet att du är släkten, så att det, också och allt. Ja, och hunden, precis. Hunden, alla som går i bakgrunden och sådär. Så att det har vi koll på då, men inte från början. Så legitimation. Då gör ni som så att ni går in i Slack-kanalen för kursen. Där dyker det ofta upp någon form av inlägg eller någonting, eller instruktioner kring hur ni ska göra. Ofta handlar det om att 5-10 minuter innan er examinationstid så skriver ni bara att ni är närvarande. Då har vi lätt att hitta er. Ni heter ju oftast inte samma sak i Slack som ni gör i verkligheten, så att vi behöver den där mappningen, och det gör ni ofta genom att ni anger på något sätt ett användarnamn så att vi hittar er. Och sen kan ni ju själva se då liksom om det är samtal som pågår. Ja. Så även om vi är liksom 10 minuter sen kanske, eller vad det nu kan bli då, av olika skäl, så ser man ju det också som student. Absolut. Och sen ringer vi upp er. Ni ringer inte upp oss, för då ringer ni mitt i våra samtal, alltså det blir lite dumt, utan vi ringer er när vi är redo, så var beredda. När vi har gjort det kommer vi oftast, det är lite skillnad om man läser 2 eller 3, men det tar vi sen. Oftast så kommer vi att dela vår skärm. Och vi delar vår skärm, och då ser ni precis det som Mats visade här. Alltså, antingen frågorna eller i kod, och jag kanske markerar och visar, ja men hur tänkte du här i koden? Och markerar ett stycke, vad gör du här? Och så får ni berätta och förklara kring det. Så det är väl viktigt här också. Det är inte bara frågor och teori, utan man ska förklara den koden som man har lämnat in också. Ja, precis. Och på samma sätt med teorin som på campus. Ni får se frågorna och så får ni svara. Men jätteviktigt för er på distans. På campus får ni bara se till att ni inte är allt för hesa på morgonen. Att ni har pratat med någon innan ni kommer in till oss. Men på distans så är det lite extra viktigt att faktiskt testa utrustningen. Ja, och det är ju jättebra att dyka upp på handledningarna. För då får ni ett bra kvitto på att det faktiskt fungerar. Sen ska vi säga att det kan hända saker på distans. Det har ofta hänt att teleledningar har grävts av, strömmar bort. Det händer även i de här byggnaderna som vi sitter i. Så att då får vi bara försöka lösa det efter bästa förmåga. Ja, så jag menar, det är inga problem. Nej. Det har hänt att det inte har funkat att köra Skype eller vad säger Slack. Då har vi testat med andra sätt. Jag har till och med ringt upp på telefon och sådär. Det har vi också möjlighet till om det skulle vara så. Men jag hoppas i alla fall att
ni med det här känner er ändå lite trygga i vad som kommer att ske. Och vi är inte så farliga. Nej. De, som sagt, jag tycker tvåorna, de brukar tycka snart att det är lite kul att komma. Ja, de hälsar ju på oss fortfarande. Ja, precis. Mm. De tycker det är lite roligt att komma. Alltså, det är lite kul att få visa upp vad man har gjort. Ja, och, det är det ju. Och få lite återkoppling på det. Precis. Och det är en god avslutning på den där veckan också, ofta som det brukar vara, att man får liksom bli klar med det där. Så lycka till med examinationerna, säger jag.